Ja, ja, det är tjejer kvar. Det kan de bli. Jaha, och efter den här enorma maktkampen då mellan Melnikova och Murakami, där Melnikova gick segrande ur, så är det Maria Ceplinschi från Rumänien. Dubbelsträck. Oh! Wow! Med ljus upp efter. Underbart. Snyggt! I helt rumänsk stil, full fart. Yes. Fint saxring. Saxhall, helt perfekt. Dubbelgrupperad, direkt frivolt, wow! Coolt! Tok svårt att göra den kombinationen tillbaka. Fint presenterat, bara en volt längre kvar, kom igen! Dubbelpick, wow! Alltså vilken vitamininjektion! Yes! Jättebra jobbat. Hon kunde inte ha gjort det här finare. Nej. Absolut. En enda rumänsk final och som hon gjorde det. Alltså. Vad kul. Vad glad jag blir. Och vilken energi. Ja, exakt. Gud, jag liksom satte mig upp i stolen. Jag bara pignade till. Otroligt snyggt. Himla, ja. Himla fint. Hur långt kan det här räcka då? Maria Ceplinschi, 16 år. VM-debutant. Hon är ganska lågt ut tyvärr. Hon har en halv poäng lägre utgångspoäng än Mai Murakami i svårighet. Så tyvärr inte så långt. Men det hon gör ju hon jättefint och jag uppskattar verkligen det här fristående. Ja. Och om jag får vara elak, om jag nu får vara det, tveksamt att jag får. Men så är det här ett väldigt mycket gladare, härligare, energifyllt program jämfört med Mai Murakami, även om hon voltar som en kanonmaskin, så är uttrycksmässigt jämför med hennes energi. Ja, nej, men det är ju skillnad. Absolut. Det här är ju en tjej som verkligen tar plats. Showbiz. Ja, ja, och tar plats och ser ut att vara glad och vara här och liksom, ja, jag gillar det här. Ja, vad kul att se. Kul för Rumänien. Och vilken framtid, 16 år gammal bara. Absolut, verkligen. 16? Ja, visst. Ja, det var ut. Ja. Kul. Tror och bevisligen, i slow motion var det en bevisledning. Ja, annars så skulle hon inte fått igenom den. Murakami Mai, just nu då på guldposition i hemma-VM. Och vi väntar på Ceplinschis poäng. Och Melnikova står vid sidan. Hon får 13-3-6-6. Utförande 8-1. Mm. Nej, men det stämmer. Men inget med medaljen nu gör det.